Mitt i den kinesiska rusningstrafiken kör den här lilla pojken med sin leksaksbil. Bilarna väjar för att inte köra på pojken, men ingen stannar för att hjälpa honom. Till sist kommer en motorcykelpolis rusande för att hjälpa den treåriga pojken från den livsfarliga leken i östra Kina. Polisen som var på väg till sitt arbete säger till kinesisk media att han utan att tänka sig för sprang för att hjälpa pojken och tog honom åt sidan. Den lilla pojken fördes senare till sin mamma utan några skador.